Den här gången är det två stycken mottagare av meddelandet och den här banan är till för att demonstrera att meddelanden kan gå till hur många mottagare som helst och de kommer fram samtidigt. Så vi väljer att höja den här för samma sak på båda. Så startar vi om för att få bort den här. Ja, vi startar om. Och titta, en uggla. Jag tror någon vill bli din kompis. Det är inte dingbattarna som dyker upp. Ta invånarna här. Slå på turbo. Och så var banan avklarad.